här. Berömda torget. Mycket folk, fin dag. Vad kan man säga? Bara njuta. Nu 6 klockan. Nej, det måste vara 6:10. Men det är lätt på McDonald's. Vi sitter här nu och pratar lite. Elin fick nyss en champignon under foten. Det gillade hon inte. Jag vet inte om det är en champignon, men äckligt är det i alla fall. Ja, vi kom fram och det var ju kul. Sen var jag bara mest trött. Och så att tidningen går fortare. Ja, man har roligt. Flyget är en timme försenat. Vi har varit i stort sett vakna i de flesta kanske 24 timmar. Alla är trötta, alla är sega. Det är länge som är däckpigg. Man kan få sunda värderingar. Man kan få pusha varandra liksom. Ja men såhär. Ja men du, ska inte du försöka bli lite mer miljövänlig? Så ska jag bli en bättre medmänniska. Ja det tänkte jag. Så är man på varandra och så liksom. Ja men kom igen nu. Alla andra är så snälla liksom. Alla andra slänger sitt skräp. Källsortering. Nu kan du äntligen strunta i att du vill försöka bara glömma det jag har sagt nu, eller så kan du göra någonting. Gör någonting, annars skallar jag dig. Nu är vi på väg till Frihetsgudinnan. Vi är på väg till Frihetsgudinnan. Det är en båt ska åka. Hoppas vi hinner lite tid så ni får biljetter. Vi åker nummer 6. Vi ska byta sig till 4-5. Vi är Brooklyn Bridge. Det har varit en kul resa. Många intryck. This is a Brooklyn Bridge bound 6 local train. The next stop is Canal Street. Stand clear of the closing doors, please. Nu står vi på väntar på färjan till Long Island. Ja. Mycket spännande. Vi får se hur mycket biljetten kostar. Antar att det är dyrt, som allt annat. Men hoppet är det sista som jag ger den. Det är gratis. Jag har hört det. Ja, då blir jag väldigt glad. Människorna där som är på den lilla ön, så förstår man hur stor den är faktiskt, men här också är ganska liten ut, men den är väldigt stor. KKK som håller till här. Hä? Det är KKK, bara vita kan.
Klockan är alltså 16.53. Jag ligger om och sover. Jävla. Fyller vi biljard? Dåligt plats. När ska vi gå till hotellet? Och så ska vi gå förbi mataffären och köpa frukost. Imorgon ska vi till Washington D.C. Peter Jöback är i New York. Läser hans blogg på hans hemsida. Jag hade rätt, vi träffade Peter Jöback om dem. Träffade? Ja, vi pratade inte med honom, men vi såg och han kollade på oss. Och han tittade länge på oss. Du ser lite röd ut. Jaha. Ja, not sure. Vad har du gjort? Vi var i Washington, solen stekte. Den är väldigt... Vi tänkte inte. Väldigt trevligt. Vi tänkte inte att det skulle bli så varmt. Tänkte inte. Och så du äter? Surkräm och cheddar. Nej. Chips. Du har. Spiller en massa. Mm.